Jag ska här då titta hur mycket dyrare det är att åka 2,5 kilometer jämfört med 1,5 kilometer. Jag tänkte lösa den här på två sätt. Första sättet det är att ersätta X här med 2,5 och räkna ut vad det blir och sen ersätta xet med 1,5. Räkna ut vad det blir och ta skillnaden mellan de här två summorna. Så jag tar 70 75 och så sen ska jag lägga till 40 Gånger 2,5 Och 40 gånger 2,5 Det här det är ju detsamma som 100 va? 40 gånger 2,5 Det är 100 Plus 75 Så det här blir 175 Och sen gör vi likadant med 1,5 Så 75 Plus 40 Gånger 1,5 det här då är det samma som 75 plus 40 gånger 1,5. Det blir 60. Det är 40 plus hälften till. Så det är 60 plus 75. 75 plus 60. Det är lika med 135 kronor. Sådär. Och skillnaden mellan de här 175 minus 135. Det är lika med 40. 40 kronor. Så det är 40 kronor dyrare att åka 2,5 km jämfört med 1,5 km. Och hur kan vi göra det här på ett snabbare sätt? Räkna ut svaret 40 kronor? Jo, det är genom att titta på det här uttrycket. Då. De här 75 kronorna. Det är någon framkörningsavgift eller någon startavgift då för den här taxiresan. Och sen plus. Sen ser vi då 40 gånger X. Här har vi saker och ting som händer när sträckan varierar. Om jag har en lång sträcka så är X är det stort så blir 40 gånger den sträckan då det blir ett stort tal. Åker jag är kort så blir det 40 gånger ett litet tal. Så det här är som står här, 40, det är hur många kronor per kilometer som jag betalar eftersom X är kilometer. Så Genom att gå in och titta på det här sambandet hur det ser ut så kan jag direkt se att när X ökar ett steg så blir det här resultatet 40 dyrare. Så svaret här. Det blir 40 kronor dyrare.